Nummer 35 har vi här näst. Det är Nathalie Isaksson från Tyresö hundendom som tävlar med Mr. Spirkensson. Sedan har vi 36, 37, 39 och 40 som är klassen sista startande. Där blev det tyvärr en vägran. Och fem fel i slalom. Och där var de i mål på 10 fel och tiden 40.